När ni kommer in här så börjar Henry må dåligt. Börjar jag må dåligt? Du börjar hosta och du börjar spy här bak till. Vad spyr jag här bak? Jane, du behöver då söva han här. Men Han sitter i gnomtornet så han spyr väl ner på er, tänker jag. Tur att jag Han hostar rätt illa. städa upp spya. Jag försöker flytta mig. Fy fan vad äckligt. Det kommer blod i de här spyorna. Nej, fy fan, någonting är fel. Jag tror vi inte ska köra åt det här hållet. Det är nog strålning här. Ja, jag mår inte så bra längre. Strålningen måste vara vis. Fy fan, har ni silvertejp? Jag måste tejpa igen mina hål. Jane, var inte du sjukvårdare? Ta hand om honom nu. Men vad fan, han spyr ju bara. Du måste flytta bort ifrån gasen. Men jag kör, du sjukvårdar, okej? Vad ska jag göra? Täppa hans mun. Färskt vatten eller något kanske. Så, just det, min karaktär. Jag för mig jag var lite semibruten nu. Ja. Hej och välkomna tillbaks till denna hemliga inspelning av 4:e sessionen. Vi har fått lite tillskott, men det kan vi ta mer senare. Vi kan presentera vad vi heter i IRL i alla fall. Jag heter Daniel Ros. Men med till höger bild är... Det är Frank Isaksson. Spelar Dirtman idag. Och andra gånger. Patrik Bengtsson. Ja, Drew. Och Viktor Lyrén. Yes, kör Henry. Och så har vi Theresia Junesten som spelar inkognito just nu tills hon blir presenterad. Jag hoppas hon kan bli presenterad av den här. Hund? Ja, det kan det vara. Det är hon som spelar hunden. Jag kan prata svenska. Ja, det hade varit någon flashback. Det är radioaktiviteter så kanske hade de bieffekterna, inte riktigt det här spelet kanske, men... Apropå det, jag reviderade kraten lite, jag kollade lite, men grejen är att jag sa 1 kilometer i radie, det var lite överdrivet för en taktisk nukes, det passar mer på kanske strategiska nukes. Det här kanske är över 100 meter i alla fall är det, kraten. Reviderade det till. Okej. Men det kommer ändå bli, det är ett stort omfång runt omkring den här kraten som också är radioaktivt. Som ni säkert känner till då, kan man ju förvarna. Men jag kommer vara så här sadistisk. Jag fick ett förslag på ett sätt att köra det här på. Att ni inte känner till er radioaktivitetsnivå. Hur den förändras mer än det börjar bli effekter på er. Så ni får ta er sunda förnuft och tills ni känner fysiska effekter av saker. Eller tills ni skaffar en dosimeter eller geigermätare. Skaffar. Ja, det letar väl upp en gärna för. Det finns ju andra trupper som har det. Det är inte helt ovanligt. Men det ni märker när ni kommer fram på kvällen är att ni har haft sådana här strips. Alltså engångsdosimeter som var klistermärken satt på era uniformer. De har nu gett utslag i alla fall. Och det kanske väcker lite noja när ni slår er ner för kvällen. Innan dess så har ni, om vi kan backtracka lite vad som har hänt nu då. Från att undvika den här kraten så stötte ni på någon gruppering vid en bensinmack. Ja. Och så stötte ni på en patrull som ni hann undvika i rutan under. Och så får ni vidare upp genom skogen. Då finns det en ny mekanik som vi borde ha kört. Som man kommer köra hädanefter. Det är att när man kör offroad som ni kört väldigt mycket så får man slumpa om man inte lyckas med en survival i vilken ruta man kommer ut ur sen. Det behöver inte vara den rutan som man kommer in menat att komma ut ur. Så om ni inte lyckas med ett överlevnadslag så kommer det vara svårt att hitta rätt när ni kör offroad hädanefter. Men sen så stötte ni på ett par lik i skogen. De har inte markerat ut. Men sen så misslyckas ni upptäcka slaget. Spana heter det. Så att ni upptäckte först när ni körde rakt in i ett läger och körde över ett par döda kroppar att ni befann er i ett läger. Och det är marineförband ni kört in i. Jag tror jag har namn, men vi kan ta det senare exakt vilket förband. Och det var amerikanska trupper, va? Amerikanskt marineförband, det är därför det är blåmarkerat där. Och sen så kom ni till en väg, större väg och horisonten och så såg ni en vägpostering med T-72 tanks
Och då körde ni vidare i ilfart upp till och hittade en lägerplats vid en grotta som ni hade lite encounters och det kom en hund och gjorde sällskap. Där också. Sen så körde ni vidare till en väg, eller ja, en väg där uppe. Det fanns en utbränd bil. Och så har ni kört vidare upp till någon campingplats vid en sjö. Där ni mötte en trevlig herre. Krigsflykting som var lite skadad. Och efter det som ni har skjuta på så han flytt. Och där er chef har bröt ihop en kort stund innan han samlade sig. Men Henry, det var ju, du skulle bara ge dem ett varningsskott, va? Eller? Precis. Ja. Jag missade med flit. Och sen har ni sovit över över natten vid sjön och växt tidigt på morgonen vid gryningen av ni har ett skott som verkar vara något form av jaktgevär. Och det är där som storyn börjar då. Då kan ni börja presentera er vad ni gör och sånt. Nej, så kan Therese hålla tyst under tiden. Vi började väl med att jag och Patrik eller Andrew då började väl ta oss däråt. Andrew några meter före och jag med ett provisoriskt koppel på den här hunden några meter bakom. Och tar oss smygande åt den riktningen. Och jag för mig att jag vet inte om vi bad om att få slå smygaslag eller om vi till och med gjorde det när du bröt. Ska ni stå ett smygaslag? Jag tror inte ni gjorde det. Nej, då gör vi det. Okej. Så slå en recon. Ja, det gick ju bra. Ja, Andrew. Skärper du till det? För så fall måste jag göra det med. Ja, då gör jag det med då. Vad är jag där? Varför kan jag inte pressa? Ja, men du fick ju en lyckad. Du har en, du behöver inte pressa. Jaha. Båda fick lyckad. Ja, precis. Ni märker att det kommer ju här framåt skogspartiet här. Jag tror jag får ta upp en karta här då. Ser ni någonting här på kartan? Det blir helt svartfel. Jag ser ingenting. Jag har inte jag den här kartan. Jag ser kartan. Ja, det är bara de som är med på kartan tror jag. Ja, det är bara de som är på kartan. Aha, Då så. okej. Då tjuvkollar jag på den lilla kartan. Ja, det kan ni göra. Om ni känner för det. Okej, varifrån hörde vi skottet ungefär? Ja, det är bortom här mot Dungen någonstans. Där uppe var det. Åt det hållet. Norrut kan vi säga för att förenkla det till för er. Japp. Vi rör oss framåt då. Hur mycket drar hunden? Verkar han överentusiastisk eller kan jag liksom gå fram i höjd med Drew och låta honom vittra lite? Verkar han vara kontrollerad eller är det en riktig lallarhund? Han har ingen vittring. Han tyser till er. Okej. Han är med liksom. Ja, han är glad. Okay. Han flämtar med tuggan ut och viftar på svansen. Då fortsätter jag gå 2-3 steg bakom Drew hela tiden. Och jag fortsätter framåt bara mot Dungen. Nu visar du 2 snubbar där uppe, vet du. Ja. Ni får se på dem. För det som händer nu det är att han skjuter mot han som är längst ner här. Drew. Då blir det, du träffade i benen ser det ut som va? Det avbryter ett smygande för att de upptäckte uppenbarligen er och sköt dig i benet. Och du har inget skydd i benet va? Nej. Då ser vi vad det är för skada på en sån här. Ja, det blir ingen krit i alla fall. Det är 4 i krit på det här jaktgeväret. Men du får ta en 3 skada. Då får du 3 skador rakt av. Yep. Aj! I benen. Aj! Vad en jäkla smäll. Du ser han ge vika där, Drew. Och faller ihop. Och det sprutar väl blod. Jag drar ett random skott. Jag tänker att jag har väl inte riktigt koll på vad de är. Utan jag drar bara ett skott åt dem för att de inte ska
fortsätta skjuta. Och sen sliter jag tag i honom in i åt det här hållet. Försöker dra upp honom åt nordöst liksom, hitåt. Innan du släpar för mycket på er ska jag sätta er i strid här då. 3 skador benet, alltså det är obrukbart va? Eller? Nej, det är inte obrukbart och det går... Ni har inte varit inne på de här läkarförmågorna och sånt där. Men jag har bara 3 hitpoints som är slut. Ja. Hur många hitpoints har du? Skulle jag få det skulle jag ju dö liksom. Nej, det skulle gå ner. Och du som är beskjuten får... Har du fler hitpoints, Drew? Ja, det har jag. Ja. Du får slå ett Coolness under Fire för det här första skottet i alla fall. Alltså ett stridsvana. Stridsvana, okej, jag slår det. Ja, det är lugnt. Du är ju inte rädd av det här för. Nej, jag har varit med om värre. Men jag fortsätter släppa honom. Du fortsätter släppa honom där. Jag tänkte bara tilldela initiativ här nu då. Så där. Så Dirtman är först här då. Och just nu som är aktiv. Jag tror ni ser det med en symbol runt omkring den karaktären just nu. Ja, just det. Ja, det är en cirkel där. Ni gör en ruta då, en hel ruta tillsammans. Så skulle ni kunna slå för att röra i ytterligare hälften av det nu kommer upp till. Och då slår på vi... rörlighet. Ja, men då rör ni en ruta till. Vilken ruta upp till eller åt sidan skulle ni komma till? Snett åt höger, eller jag kan ju visa så. Okej. Yes. Så långt hinner ni? Säger ni någonting eller? Nej, jag försöker hålla in i smärtan. Du märker du i bilen här att du ser ju det också, de har ju blivit beskjutna. Och Dirtman försökt besvara elden. Kan jag se vart någonstans de blev beskjutna ifrån? Ja, det ser du. Det hörs också. Ja. Ser jag de här 2 individerna som beskjuter dem? Det är nog svårt från din position att se dem. Men du såg, du kan ju sett var skotten kommer ifrån i alla fall. Ja, nej, men jag tar bilen och så kör jag upp mot där Dirtman och Drew ligger och trycker. Jag kör en driving då. Jag skriker instruktioner till honom hur man kör en bil liksom. Alla förväntas kunna köra en bil hjälpligt. Plus minus någonting? Ja, minus 2. Ja, men det är lugnt. Sådär. Ja, nice. Då kommer Mr. Cancer här då. Men du kommer upp här, tänker jag. Men ni andra då. Nästa runda. Vart? Nej, men om vi är någorlunda i skydd här nu då så är det ju stridsposition, tänker jag. Jag tror inte vi pratar om det här utan det ingår väl i grundövningen att liksom peka med pistolen eller geväret ditåt fienden skjuter ifrån. Ja. Jag kollar lite passivt på Drews ben så där. Verkar det blöda jättemycket eller har vi några runder på oss innan han tappar medvetandet? Nej, men det är inget. Det hade varit en krit tror jag. Han mår ju bättre om du lägger om det såklart. Det blöder ju, gör det ju. Det är inget akut så det bara piskar blod. Det är inte så det korsar liksom. Nej. Ja, då håller vi grundplanen att peka med piporna åt fienden och försöka lokalisera när de kommer nära nog och dra ner dem. Nu är det ju massa buskar och skog emellan. Det var ju meningen. Ja. Det ni ser att den andra verkar gå bakom den här större klippblocket där också. Jag ropar på Henry. Ja. Henry, plocka upp oss.
Yes. Vi har en nere. Vi kör upp hit. Eller? Ja, precis. Du behöver inte göra det. Jag hjälper Drew in i bakluckan. Trycker in honom och klappar på hunden och hoppar efter. Sen slår jag igen dörrarna efteråt och smyger in i skogen. Uppåt ditåt tar jag mig då. Och så ber jag Henry dra åt väster. Är Drew tillräckligt pigg för att ta ratten? I så fall är det ju självklart att Drew kör och Henry skjuter. Det är jobbigt med det benet, men skulle du kunna köra? Det är svårt med benet, jag tänker. Ja. Ja, det är bara västbenet. Det är ju automatare. Det är bara högfoten. Sätter med kulsprutan. Hur vill du... Och så tycker jag att ni drar vänstervarv och så drar jag igenom brötet här. Jag springer genom skogen. Ni får täcka mig och försöka cirkla dem. Okej. Ja. Och västerut. Då tänker jag att jag går en ruta så får ni väl köra 2. Tills Daniel säger stopp. Blir det bra eller? Ja, precis. Räknas det som att vi är i den nu? Ja, det förflyttar vi. Ja, för att det ska kunna vara med så måste man ha de här tydligen. Det stödjer inte det fullt ut. Du får säga till Daniel när vi ska... Ja, okej. Yes. Det är bara att köra på. Jag väntar här tills du... Där. Nu. Jag väntar in. Det kommer ett skott till här då. Men det är ett rörligt mål. Och så slår vi. Sådär. Stort mål. Det hade ju varit plus. Ja. Han missar i alla fall. Det viner ett skott förbi bilen. Är det vi då som rör oss eller? Det är ni. Eller? Ska ni besvara elden eller ska ni flytta? Ja. Vad säger du? Ska vi skjuta tillbaka? Ska inte fordonet flytta sig lite också då om du kör? Det är precis den blir träffad tänker jag. Men ja, ni kan ju köra fram och vänta. Så är det din tur. Vill du köra lite till? Eller när så lossar du ett skott? Ja, då kan vi köra typ dit. Okej. Så har vi lite bättre vinkel på dem. Yes, slå på. Det är inte. Om du inte vill pusha det, men då tar jag själva vapnet skada. Ja, nej. Jag gör inte det. Vi spenderar bara ett skott i alla fall. Det är bra. Ja. Tur i otur. Men du hade så låg skill då så att du fick bara en tärning i en T6 kvar. Ja. Av någon anledning. Vad gör du i kriget egentligen? Bra fråga alltså. Ja. Men då nästa person då Frank enligt den här turordningen. Okej, för jag tror att jag rörde mig Darkman. i den rundan, men jag kan gärna röra mig lite till om jag får det. Då springer jag väl upp så. Och där håller jag skydd och försöker hitta fiender. Ska du vänta för att det här är din rörelse går som en fast action. Då kan du ha en slow action och skjuta ifall du vill utan att sikta. Kan jag se honom där? Ja, honom ser du. Ja, då skjuter jag. Yes. Och då får du -2 och -1 ytterligare för att du inte siktar och för att det är gryning. Ska se, -3 totalt. Yes, men det blir inte långt avstånd den här gången. Jag träffar inte, alltså får jag pressa. Ja, det smäller i alla fall. Distraherar dem väl i alla fall. Ja, det är dags för dem tänker jag på. Ska göra Coolness Under Fire också. De kan inte ha så jättemycket stridsvana.
Nej, de slänger sig på marken. Ja. De är demoraliserade och tar skydd. För allting ni sköter på dem. Det var för mycket för dem. Jag rusar fram och skriker till dem att ligga på marken och ligga stilla. Händerna på huvudet och all that jazz. På engelska, ja. Ja, visst. Yes, Adam. De tvekar inte. De slänger från sig vapnen och lägger händerna på huvudet. Sparkar undan vapnen från dem tills de andra kommer fram och kan ta hand om grejerna. Yes. Nu när ni kommer ut ur stridsrundorna här. Tirre, du har hört de här skotten. Först ett jaktgevär då och sen en AK och ett gäng salver med den här tunga kulsprutan. Det låter rätt nära. Instinkterna säger att man ska fly från sånt här, men det kan ju finnas allierade Ja. som blir nedskjutna, men vad vet jag. Tack för att du i alla fall underlättar lite på att introducera din karaktär. Jag var inte beredd att det skulle bli sånt här just när jag skulle introducera din karaktär. Nej, men det är väl klart att jag får väl försöka söka upp lite allierade. Du kan titta, du ser att det är allierade. Vi kan ge att du ser den här allierade jeepen. Handbin. Militär handbin. Och det är skönt för dig att äntligen se lite vänliga fordon igen. Bemannade. De har militärkläder också, du ser ju det. Vi kan slänga in dig här. Här som ni alla verkar missat. Åkt förbi. Du råkar ligga här nere. Men jag ser vad deras färger, att de är kanadensare och en amerikanare, eller? Ja, det är rätt slitna armékläder, men det är NATO-kläder. Amerikanska. Min uniform sticker ut rätt mycket. Jag har ju flygofficersuniform. Ja, just det. Ja, bra, det sa du. Och jag har ingen uniform alls. Nästan paraduniform liksom. Alltså, fast den har ju sett sina bästa dagar nu efter de här dagarna. De här skadade, eller de här muscherna som sköt på oss, verkar de vara civilare eller verkar det vara ryssar? Det är civilklädda jägare. Svenskar. Ja, och de har precis fällt en älg här också. Som de försvarar. Okej. Håller på att försöka karva upp. Henry? Ja. Förbind Drew. Ja, tack. Yes. Jag tar hunden och börjar liksom ställa massa frågor på engelska. Jag är egentligen inte så jätteintresserad av svaren. Utan jag är mest intresserad av att hålla dem i chocktillstånd tills de andra är på benen och kan hjälpa mig. Och ni märker nog det ni andra att jag mest gormar på dem. Men det lilla jag får ut av dem när jag håller på och skriker på dem vill jag gärna veta. Vilka är ni? Jag väntade på att de skulle svara, men det är jag som pratar för dem. Men det är ju jag som kör. Ja. Vi är ingen far. Låt oss vara. Varför sköt ni på oss? Ni är militärer. Är ni på ryssens sida? Ni kom smygande på oss. Vad förväntar ni er? Är ni på ryssens sida, säger jag, så pekar jag Självklart inte. Med geväret i tinningen på dem. Nej. Bevisa det. Du har 3 meningar på dig. Jag håller på att gorma så på dem. Stressar dem som satan. Viva Las Vegas! Nej, vi är allt för... Vi är på samma sida. Låt oss gå hem, vi behöver den här maten. Låt oss gå hem med den här fina älgen. Medan de andra håller på och förbinder Drew och så ser jag till att de tar av sig alla sina kavajer och grejer och sånt, så att vi får deras utrustning, får en bra koll på vad de har för prylar. Och jag håller hela tiden på och spänner hunden mot dem så att han ska se så aggressiv ut som möjligt. Jag vet inte om jag lyckas med det, så jag inte känner hunden. Den som någon håller på att smyga närmare här, men det är inte så lätt, för du har en stor hazmat suit.
Det prasslar lite i buskarna här vid sidan. Och det ser lite så här, men det gäller militärt så det är inte orange riktigt. Hur ser en militär hazmat ser ut? Ungefär som en vanlig fast grön. Ja, grön. Ja, men det är rätt så otymplig och du har inte tagit av den än. Prassligt. Men det är rätt skadat. Det är lite hål och sånt efter kvistar och sånt du har sprungit. Jag tänkte jag skulle slå ett vårdslag här på lilla Drew. Tack. Sätta ett plåster på hans knä där. Ja, ni andra, jag tänkte bara säga, ni är rätt upptagna med de här, men ni kan inte låta bli att utan slag höra prasslet i skogen här precis jämte, dungarna jämte er. Och det stora Bigfoot eller vad det är som kommer smygande här. Ja. Hör vi allihopa alltså, eller? Ja, det väsas rätt mycket. Ja, då går de på de andra att de ska... Hallå, det är något bakom oss! Ta skydd! Det är ju... Skjut inte! Det är NATO-klädsel de har på sig. Vem där? Jag är privat i brittiska armén. En till privatare. Eller private first. Menig. Jaha. Menig. Ja, okej. Du har militära kläder på dig? Ja. Okej. Jag tar tillbaka himlandet. Kom fram så vi kan se dig. Jag är sjukvårdare. Ni behöver hjälp, ser jag. Ja. Hjälp Drew här. Jag kommer fram med händerna synligt upp i luften. Visar min välvilja. Jag är ju beväpnad. Du är envisad att ta med dig allt det här stora berget med förpackningar du tagit med dig. Så att hon är rätt lastad också. Det är en gigantisk så här ryggsäck. Där har du inte snåret, okej. Jättefull med prylar hon har hamstrat. Jag som är helt fullproppad med medkits. Vi har en skadad här. Ja, jag kan hjälpa. Ja. Är vi vänner då? Allierade? Vi får se hur du gör. Ja. Ni märker att jag håller på ännu mer aggressivt med de här civilarna här borta för att visa hur tuffa och farliga vi är. Ja, men jag går väl fram. Och väldigt... Jag skriker saker som tangerar överträdelse till Genèvekonventionen mot de här. Väldigt mycket hot. Ja, jag håller väl lite öga om du gör någonting, alltså om du förverkligar dina hot eller inte, eller om det bara är ord. Men jag tar upp en lite sjuk medkit. Lite klumpigt i min hazmat suit. Jag har fortfarande på den, du tänker inte ta av det? Nej, aldrig. I och för sig. Ser någon här ut att vara strålningsskadad? Nej, inte vad du kan se, men en av jägarna hostar rätt allvarligt, men inte mer än så. Vågar jag det? Eller? Ja, i så fall kan jag ju ta bort handskarna. Ja, vi gör det själv. Ja, måste jag ta mig för att hjälpa? Jag måste ändå bevisa mig lite nu för de här, så att jag får väl ta med handskarna i alla fall. Och sen då ta fram medkit och sen börja försöka hjälpa den skadade. Du råkar inte ha något smärtstillande. Vet ej. Jag ska konsultera min utrustning. Nej, det är förband och marken, sa jag. Första hjälpen de med dig. Ja, nej. Nej, här säger jag, ta fram en kvist. Eller... Okej. Ja, jag biter. Lite. Och så ska jag ta upp lite medkits. Och töm fickorna och lägg här borta.
Ska jag slå något slag eller? Yes, det funkar som så att... Är det en D8 och en D6 då, eller? plus 1 får du som modifierare. Så du klickar på din förmåga, som i det här fallet är vård. Ja, du har inte klickat på den. Nej, okej, jag slår nu. Nej, men aha. Har ni någon karta på er? När du får upp sönder rutan så klickar du plus 1 eftersom du har medkit. Lyx till, sa jag! Ja, där. Okej, ja, då fattar jag. Modifiera det. Yes, nu då. Ska jag slå nu? Yes. Ja, det blir mycket bättre. Oj, vem är det mer som slår? Nej, jag råkade... Du får tillbaka 3 stycken poäng. Det var en jättebra medic där. Är det 3 skada? Ja. Du är friskare än vad det var innan. Ja, herregud. Det var ju bara ett köttsår uppenbarligen. Ja, det var ju suveränt. Känns genast bättre. Du är duktig. Ja, det är jag det. Duktig. Har du presenterat vad det heter än? Nej. Hela mitt kompani är döda. Utslagna i strålningsskada. Vi blev attackerade utav en biologisk vapen. Sydöst härifrån. Ja. Ja. Vi passerade där. Det var fruktansvärt. Ja. Det fanns inget jag kunde göra. Så... Nej, ta inte av kalsongerna. Jag vill inte se det ni har där. Men det verkar ju vara kort om en sjukvårdare. Ja, Dirtman kommer gilla dig. Du är ju soldat i alla fall. Heter man Dirtman så gillar jag personen direkt. Henry, du kanske ska gå och hjälpa honom. Ja, jag går bort och kikar lite på hur det går för Dirtman där borta. Har de ett jaktgevär så tar jag det gärna. När du kommer så har jag försökt att få av dem allting utan kalsongerna. Så de står och huttrar nu, det är ju rätt kallt. Vem är hon? Hon verkar vara en brittisk sjukvårdare. Är hon pålitlig? Jag tror hon verkar komma från det läget vi körde igenom innan. Hur är det med Drew? Han är redo för lördagkväll på stan. Ja, men du, hämta honom då så kollar du henne så att inte hon ställer till med några bekymmer. Så får han fråga ut om vad de är för henne. Ja, får han få ut lite information ur dem. Drew, gå bort till Dirtman där så. Okej. Jag måste sträcka på mig lite här, men det känns otroligt bra i benet faktiskt. Bra. Vad var ditt namn? Jane Hampton till din tjänst. Jane. Tack, Jane. Så lite så. Ja, jag tar mig bort till Dirtman här då. Innan jag domderar med dig om att du ska försöka få ur dem så mycket information som möjligt. För visst var det du som kunde interrogation? Eller var det Henry som kunde sånt? Henry kan allt. Henry kan... Drew, vad säger du nu? De här har skjutit dig precis. Vad gör vi med sådana? Varför sköt ni? Men... Nu ska ni veta, killar. Nu ska ni veta det, killar. Med ursäkt, det var inte meningen, men vi visste ju inte vad ni smög på oss. Vad ska vi göra? Ni ska veta att Drew förlåter inte folk som skjuter honom i benet. Drew är känd för att ta hämnd. Har ni något att säga? Inte Drew. Nej, men snälla Drew. Vi måste komma hem till våra familjer. Vad säger du, Drew? Ska du avrätta de här som du gjorde med de förra? Eller ska vi låta dem köpslå sig ur det här? Ja, alltså jag blev jävligt ont benet alltså. Låt oss gå, snälla. Det var vårt misstag, det var vårt fel. Ni har inget emot ifall vi
låna ett par av era grejer. Spelledaren, ser vi också att de är strålskadade eller att den ene verkar vara strålskadad, eller är vi helt ovetandes? De är inte strålskadade, de här ser ut, men den andra ser sjuk ut. Den ena ser sjuk ut och hostar hårt. Men vi drar ingen slutsats att det beror på strålskada, utan det är vanlig sjuk liksom. Ja, det ser ut som en lunginflammation. Ja, nej, men då låter jag Drew fortsätta strippa dem på alla prylar. Ja, deras kläder är jag inte så intresserad av, men vapnen är det ju bäst att vi tar, annars kanske de kan skada någon annan oskyldig. Vi behöver för att jaga. De har en pilbåge och så har de ett jaktvapen och ett par knivar och pilar då till det och jag tycker lösammunition har de med sig också. Den där pilbågen och knivarna kan de nästan behålla. Ja, en kniv behöver vi. Vi upptäckte ju att vi inte hade några knivar. Ja. Jo, vi har knivar har vi. Hade vi det? Ja, jag har kniv. Okej. Då är du nog ensam. Jag tror att vi andra inte hade någon. Jag tar bara jaktgeväret. Snälla, låt oss behålla jaktgeväret. Ni har pilbågen. Ni har precis skjutit våran kompis här. Vill ni leva så tar ni nu och börjar gå hemåt. Och visar er inte här i närheten igen. Men Ni har ju... Allt Ni har det ni har haft i fickorna lämnar ni här. Det vi inte kommer behöva kan ni hämta om en timme. Kommer ni inom en timme så avrättar vi er på plats, okej? Dirtman, de kan ta med sig djuret. Djuret får ligga här i en timme tills de kommer tillbaka och hämtar det. Okej. de De behöver ju maten då. De svär någonting på det inhemskt språk och backar lite och vänder sig om och går molåket iväg. Förresten, ta er inte till Köping eller till Koping. Det verkar som att de har njukat det. Vi vet. Hej då. Hej då. Det är bäst ni skyndar innan Dirtman ändrar sig. De springer inte direkt, men de tittar sig lite om och går lite ledsamt iväg. Ett getöga på dem så att de inte ställer till några problem och så tillbaka till nykomlingen. Men du då? Jane Hampton, mening i brittiska armén. Vad har du för rank? Första. Första. First class. Private first class. Sjukvårdare. Det var ju fint det där du gjorde med våran kompis. Vad har du lärt dig det där? I militären. Men britterna är ju inte kända för att vara så duktiga på att ta hand om folk. Nej. Nej, inget är som jänkare. Nej, absolut. Självklart. Jag har nog amerikanskt blod någonstans i släkten där bak. Ah, vad bra! Ja, min mormor. Ja. Var bor hon då? West Virginia. Trevligt så här års. Ja. Visst längtar man hem? Ja, det är ju varmt där. Fuktigt. Men du, skulle du behöva lift någonstans så är det ju åt vårt håll, tänker jag. Vi tänker söka vänner. Ja men vad bra. Men det då får du bevisa dig duglig. Ja, jag slipper gå först. Ja, men jag är ju sjukvårdare. Jag slipper gå först. Jag tänker nog att sjukvården behöver överleva så att vi får se från situation till situation, Drew. Men du har ju inte gnällt hittills så du börjar väl inte nu, va? Nej, självklart inte. Vi söker igenom... Henry, söker igenom prylarna. Kolla vad de har lämnat som inte Drew tog hand om. Ja, jag går mot kolla i högen.
Hitta lite skruvar och lösammunition. Kan jag slå Under tiden kan du städa upp lösammunition och ett tuggummi-paket. Ja, jag har aldrig varit riktigt bra på att städa alltså. Det är inte min grej. Vill du följa med eller? Vill du ha sjukvårdare? 7. Yes, 7 stycken skott. En sjukvårdare som inte kan ta order vet jag inte om jag vill ha med mig. Så... Ja, men alltså jag kan ju göra ett försök. Jag bara säger att risken finns att du kanske inte är nöjd. Sluta säg och gör. Så ett tuggummi-paket också, eller? Ja. Börja lite. Ja, bra. Jag tar upp lite massa gräsduvor och börjar städa lite. Smeta ut det lite mer och kasta det lite och... Jag är så ignorant så jag har redan gått därifrån och jag ser inte det. Det verkar bli lite smutsigare i alla fall. Sen plockar jag ett bakben från den här älgen också. Jag hjälper Jane att städa ut. Det minsta jag kan göra efter benet. Hej, Dirtman! Ja! Här! Kasta ett tuggummi-paket till dig. Oj, oj, oj! Återbäring, skatteåterbäring. Vad är det för märke på paketet? Stimorol. Stimorol, bra. Jag stoppar dem i bröstfickan. Känner mig hel igen. Ja, du var väl aldrig riktigt skadad? Nej, men jag var ju deprimerad över mina gärningar. Jag låtsas att det beror på att jag blev av med mitt tuggummi. Ja, kan du intala det här? Jag spelar ignoranskortet där. Jaha, är vi klara här tycker ni? Ja. Då tycker jag att vi tar position. Jane, är du bra på att köra bil? Nej. Annars hade det varit en bra kombo. Du kör och tar hand om folk som gör arga saker. Alltså jag kan ju köra, men jag kan inte garantera någonting. Kan du köra mer än baskörkort liksom? Nej, jag har baskörkortet. Har du någon bokstav i formuläret? A. Eller är det B? Kanske är B. Fordon. Står det B eller? Jaha, nej, okej, jag trodde du frågade Ingrid. Alltså som körkort, så det är också du menar. Ja, förlåt. Nej, jag har ingen bokstav, jag sträcker. Inga bokstavskombinationer i fordon. Nej, men vi behåller väl positionen. Jag kör. Ja, men vi har lite älg till middagen ikväll i alla fall. Härligt, snyggt Henry. Bra jobbat. Ska vi åka bilen nu då? Nu åker vi bil och du är välkommen om du städar så fint som du gjort här. Det var bra jobbat. Yes! Det var ju inte så svårt, ja? Nej, det gick bra. Då så. Får du komma ihåg det nästa gång jag ber dig att städa. Vad är det här igen då? Och dagen gryr. Ja, vad säger ni? Ska vi behålla planen och köra nordväst eller ska vi upp till Smedjebacken? Eller vad heter det? Smedjebacken? Inte bättre att åka mer västerut. Jag har åkt till Filipstad. Filipstad. Ja, det skulle vi kunna göra. Så vi ska ner till korsningen här då. Jag tänker att det är stor chans att det står patruller i korsningarna. Ja. Jag skulle vilja ta mig runt liksom där. Hur mår cancer? Ja, hur mår cancer? Cancer är 3 av 5 i pålitlighet. Vi kan väl köra en bit till och försöka hitta någon mack eller så och laga cancer på då. Ska det vara ett delmål, tycker ni? Det låter ju bra. Så vi drar en ruta nordväst hit upp och sen tar vi oss ner till vägen och letar mackar.
Ja, då är det en kombo av 3 slag här nu för tiden. -3 på den som spanar. Och så vill jag ha ett slag för den som kör som får -2. Jag funderar på, ska vi... Jag pressar här. På spanarslaget. Alltså vad händer om vi inte får lyckade? Alltså, det blir driving mishap som man slår på om du inte får lyckat. Så jag behöver pressa om jag ska lyckas nu då? Ja. Ja, det gick ju. Och jag pressar min spaning här. Nej. Nej. Och sen så behöver jag ett slag på survival för någon som leder vägen här i bilen. Den andra kan sova ifall ni vill. Och bilen. Ja, men... andra, det är en kvar. Ja. Men alltså jag sitter uppe och spanar, ska jag ändå peka vägen. Nu hittar jag roliga tabeller. -1. Nej, det räcker med -1 på det här. Överlevnad, precis. Ja, nej. Eller ska vi pressa där? Ja, vi pressar. Så. Ja, då kommer ni rätt ut i alla fall. Ja, ni kör på. Och ni tror ni börjar komma mot vägen, men det är lite nedfallna träd och sånt som ni får köra runt. Men ni kommer fram till den här vägen. Okej. Innan vi blåser över den, titta så långt vi kan åt norr och titta så långt vi kan mot korsningen där. Ser vi något tecken på liv någonstans? Ja, inte här. Men om det ser soft ut söderut så kör vi sakta söderut på vägen. Söderut? Ja, alltså utifrån där jag tror till att vi vägfärlet. Från Hunwin Store på... Kör in i nästa ruta också, då vill ni göra det. Alltså det beror på var Hunwin är. Du har inte flyttat den. Ni kommer fram till den vägen, så där är så. Då vill vi ner mot korsningen försiktigt. Ni gör det? Okej, då vill jag ha nya slag här då. Kan man slå en fast man inte har någonting i det, eller? Vad sa du? Jo, man kan alltid slå. Vi har alltid grundegenskapen i det. Skulle vi slå span, eller vad sa vi? Yes, spaning, köra och... men nu kör ni på vägen, så att ni behöver inte köra överlevnad. Behöver inte slå. Nej. Men det var han. Jag kan ju spana ändå. Ja, det var en som spanar. Det är bara en, okej. Dubbellyckad. Dubbellyckad på spaning. Och köra så är det har bara grytt nu dagen när det kommer till det rutan, så att det är inget minus för det och det är ingen minus för vägen heller, så att det är ingen minus alls. Det var ingen minus på spaningen heller och jag är ju dubbellyckat där med. Ja, nice. Yes. Då ser vi hur det ser ut här. Vi slår ju nästan lika också. Mm. Great throwers, thrower-like, eller vad säger de? Oj. Ja, men ni spanar ju bra. Ni ser en gigantisk krater längre fram där också. Med gigantisk menar jag nu, eller det är inte alls lika stor som den andra förresten. Slå 4d6. Gör du det, Frank? Vad blev det totalt? Värde på dem? 12, 7, 19. Var typ 200 meter bred och en rätt djup krater. Är den i vägen eller är den... Den är mitt i vägen här. Det är en 200 meter stor krater. Har du möjlighet att peka på kartan så vi har någon hum om vad vi pratar? Det här fordonet där. Okay. Jag skulle kunna släppa in det här så ni ser det också. Som är... Alltså jag vill klaga lite grann på det här vägunderhållningen här. Ja, det kan du ju göra. Min kusin var på semester i Skandinavien innan kriget och han sa att de hade världens finaste vägnät. Men jag känner inte igen det nu. Nej, jag tänker skriva till min... Jag igen det längre när jag ser bilderna. Jag ska skriva till min kongressledamot och klaga. Ja. Det jag ska göra.
Ja, det kan du göra. Se vad det hjälper. Vi Men jag tar antar oss... att vi flyttar så att bilen är väl inte mitt i kratern, tänker jag. Ni stannar väl innan. Om det nu är Nuke så är det väl bäst att inte hålla sig för nära. Så vi drar väl västerut, va? Ja, Låter som en bra idé där. precis. Eller vad säger du, sjukvården? Har du något namn? Vad heter du? Jane Hampton. Jane. Vet du någonting om strålskador? De är farliga. Har du sån här rolig... Har ni atomvapen i Storbritannien? Det är klassificerad information. Ja, eller allmänbildning. Det har ni väl inte hört talas om i England. Du hade en stor packning med dig, Jane. Mhm. Du råkar inte ha lite extra vatten? Jag har väldigt dåligt med vatten. Ha. Det är lite läget. Ska kolla. Och då har ni slut på vatten, eller? Man kan väl säga att vi har varit på jakt efter vatten i några dagar här nu, så att ja. Jaha, är det så dåligt, svårt att få fram rent vatten? Ja, jag har väldigt dåligt med vatten. Ja, men jag har... Med tanke på den här kraten där borta så vill jag nog inte stanna vid närmsta sjö och hämta upp liksom. Nej, det är typiskt dåligt. Det är typiskt dåligt. Ja. Du har ingen så här rolig GG-counter Nej. i din hemliga ryggsäck? Nej, det har jag inte. Nej. Ja, det hade jag i så fall haft framme. Ja. Eftersom jag har min dräkt på mig. Fast nu ser jag att det är hål i den, så jag vet inte, den är inte så bra längre. Vad gjorde ni där i ett läger förresten? Ja, vi var ett kompani som var stationerade eller placerade där. Vi blev överraskade av jordbävning. Vi såg aldrig någonting komma från luften eller någonting, eller gas, utan plötsligt var det jordbävning och sen så dog alla väldigt plötsligt och smärtsamt. Oj, ja. Hade du på dig dräkten då, eller? Ja, det hade jag. Jag har inte tagit av mig det sedan dess. Ja, det var lägligt. Det var väldigt... Alltså, hur kommer det sig att du hade den på dig? Ja, men tanken var att vi alla skulle ha det på oss. Men jag var först med att ta på mig det. Lägligt då? Ja. Ja, just det. En annan sak. Kan du ryska? Nej, jag har aldrig lärt mig. Jag var inte så... Nej, språk. Usch. Jag är glad att ni kan engelska. Det är... pratar samma språk. Ja, du menar amerikanska? Ja, som lärde sig engelska från England. När engelsmännen reste över till Amerikat. Och lämnade lösket kvar, ja. Så var i England kommer du ifrån? London. Aha, okej. London. Ja. The big city! Ja. Vad heter ni förresten? Vad ska jag kalla er? Ja, där vi på ratt så har vi Dirtman. Du kan kalla mig chefen. Chefen Dirtman. Och på första paket så har vi Drew. Tror det, ja. Vi är ju bra vänner här nu. Och här uppe på... Ja, efter benet. Och här uppe på ljudmaken så har vi Henry. Ja, tjena Henry. Trevligt att råkas. på The Loudmaker. Då vill jag ha nya slag. Från alla involverade. Henry ser det mesta. Kör ju som en gud. Ni behöver inte ens hålla er i. Och kika gör vi också. Men sen vill jag ha en survival, en showfloor här.
flytta in bilden på handen. Ja. Så där ja. Vi ser, vi kör och vi kommer rätt. Nu är det alldeles lysande. Ja. När ni kommer in här så börjar Henry må dåligt. Börjar jag må dåligt? Ja. Du börjar hosta och du börjar spy här bak till. Jag spyr här bak. Jane, du behöver då se över han här. Men jag Han sitter i krontornet så han spyr väl ner på er, tänker jag. Tur att Jag hostar rätt illa. Jag tänker inte städa upp spya. Jag försöker flytta mig. Har ni tur så spyr jag ut? Ja, precis. Fy fan vad äckligt. Det kommer upp blod i de här spyorna. Nej, fy fan, någonting är fel. Jag tror vi inte ska köra åt det här hållet. Det är nog strålning här. Ja, jag mår inte så bra längre. Strålningen måste vara gas. Fy fan, har ni silvertejp? Jag måste tejpa igen mina hål. Har ni... Jag börjar leta efter silvertejp. Hårdvaluta, silvertejp. Alltså, Jane, var inte du sjukvårdare? Ta hand om honom nu. Men vad fan, han spyr ju bara. Du måste flytta bort ifrån gasen. Ja, men jag kör, du sjukvårdar, okej? Okay? Vad ska jag göra? Täppa hans mun. Färskt vatten eller något kanske. Ros, vad är protokollet? Du är spelledare. Jag tror du spelar en karaktär att du sket i. Prioritera ditt eget liv, men... Självklart får du försöka ta hand om och kanske trösta honom och ge honom vatten som säger och försöka undersöka vad det är för någonting. Fysisk undersökning om du verkligen vill ta i honom. Jag fortsätter köra nordväst då eftersom det verkar bli värre häråt. Fråga honom hur han mår och vad det är hur det känns och sådana saker. Ja, precis. Ja. Jag har ju hazmat-suiten på fortfarande så... Ja. Men det är lite hål i den fortfarande. Från grenarna. När du sprang. Upp och spana. Vi måste härifrån. Alltså det är inte lika bra vi bara stänger luckan och... Ja, men sätt dig i passagerarsätt och spana dem, men vi kan inte stanna här. Ja, okej. Visst, jag kommer fram. Henry, hur mår du? Vad är symptomen? Han ser ett rödsprängd ut i ögonen och det ser ut som att komma blod här i ögonen. Ska jag slå en vård eller för att försöka förstå mig på det här? Ja, eller? Det kan du göra. Du har ju faktiskt vård till skillnad från andra. Till skillnad från... Men det är inga modifierare så jag kan bara slå? Nej, slå på. Ja, det här kan ju vara en strålsjukdom. Det här är en strålsjukdom. Nu bekräftar jag det med mina... Jag vet vad jag pratar om. Det här är en strålsjukdom. Ja, men laga honom då så kör vi härifrån. Ja, det inte laga, det kan vara biologiskt stridsmedel också, men det kan vara biologiskt. Du har ju varit med de här åren som gått efter kärnvapenattackerna. Har du erfarenhet av de här symptomen? Alltså, det är strålning, men det kan också vara biologiskt. Men det är dåligt. Låt oss bara vara överens om att det här är väldigt dåligt. Så vi borde undvika det här området. Tack för det, jävla britter. De har ju fan ingen koll på någonting. Nu kör vi. Det är dåligt. Fan, allt är dåligt på det här stället. Ja, men alltså... Han spyr, det är skitäckligt. Ja. Drew, vad tycker du? Du får bestämma. Ska vi köra söderut eller ska vi köra nordväst? Söderut kommer vi till en väg. Kanske snabbare härifrån på kort sikt. Nordväst troligtvis bort från strålningen. Jag vet inte, vad tycker du? Alltså, vi kan inte köra söderut. Inte? Nej, då drar vi... kanske sydväst? Okej då. Hit då. Du har nya slag igen då. Kan jag underlätta det för Henry? Ja, du kan ju trösta honom och genom vatten om ni har vatten. Och, jag behöver vatten. Har ni vatten? Och torka rent spy. Nej. Vattnet är slut. Är vattnet helt slut?
Ja, det börjar bli riktigt uttorkat. Se om jag har någon vatten. Det vet jag väl. Jo, Ska jag jag har spana? vatten. Ja, Jag sänker spana. en vatten. Jag kastar bak en fältranson vatten. Är det några minus på spana nu? Ja, -2 det är alltid ni kör. Okej. Jag hjälper Henry. Jag har fått vatten här nu. Ni kör in på en åker här. Ni var väl på väg, om jag förstår er rätt. Shit, varför kan jag inte flytta på någonting så? Ner hit, va? Där jag står, ja. Precis. Ja. Lyckades spaningen också, eller? Nej. Nej, då upptäcker ni när ni väl kör över. Det är ett åkerfält och ett betesfält som ni kör in på. Där det ligger en massa döda får över det här betesfältet. Blodiga eller... Och de har legat där rätt länge och det ser rätt fridfullt ut. Absurt nog. Ni ser hur deras vita ben har blivit blekt av solen. Och det ser ut som effekterna av en kemisk attack tidigt under kriget. För att det har legat här i något år minst här då. Och det är rätt bränt här då. Henry, ge Jane din karta så får hon kolla så det inte är någon markerad nuke eller någonting borta i Filipstad. För det verkar som att det blir värre åt väster. Ja, jag pekar där jag har min karta. Kan du läsa en karta, Jane, eller är du helt värdelös på det också? Jag är duktig på skitmycket grejer. Bara inte de grejerna som du vill att jag ska göra. Ja, för det här området är inte en höjdare alltså. Vi drar nordväst. Ställ inga frågor nu, utan nu är det snabbt härifrån liksom. Yep. Ja. Hur läser man av en karta? Nu vill jag ha en överlevnadsspan och köra bil. Jag gör spana och överlevnad eller? Ja. Och jag köra bil. Okej, jag vill ha spana först. Det är -2. Ja. Och överlevnad. Ja, överlevnad lyckades i alla fall, eller? Eller Nej, vilka det var slag är det här? som lyckades Fordon köra. lyckades. Men har ni inte redan slagit? Ja, du pressade där också. Det var det som hände. Ja. Ni kom ut i rätt ruta i alla fall. Det här var inte roligt. Ni är på väg ner för kanten på en ännu större krater här nämligen. What? Vad är det med alla de här kraterna överallt? Ja. Det kallas krig. Titta här nu, jag får ännu mer strålning och dör. När du säger att vi är på väg ner för kanten, har vi åkt ut för kanten? Han misslyckas över spana så att ni får ju du får köra så att köra-slag för att inte köra ut i den här kraten. Okej. Den har grönaktigt vatten i botten som ni nog gärna vill undvika. Jag överlevde precis med kompani. Ja, nu styr precis vid kanten här, Movie-style. Så det hänger ut på ena hjulet ut för kanten. Åh, fasen! Åh fy fan, nu gled det lite spya mot mig. Drew, öppna dörren och fråga om Jane vill hoppa ur. Sen vill jag ha ett stamina-slag. Brittiska winers här. Han behöver inte öppna dörren, jag vill inte hoppa ur. Nej, ingen hoppar ut här. Nej, då slutar vi whina och så försöker vi samarbeta för att ta oss härifrån, okej? Det är sista varningen nu, Jane. Jag är jättesamarbetsvillig. Sen vill jag att Henry slår stamina -3. Då ska vi se här. Eller stamina, tålighet -3. Och sen så står Dirtman. Vad har vi tåligheten någonstans? Du står tåligt -2 på grund. Tålighet. Vad var det? Hur många minus skulle jag ha? Jag tror du hade -3. Och ett sånt slag får man inte pressa, eller? Nej.
Ja, jag fick bara en liten tvåa där. Och Jane slår tålet -1. Och Drew slår tålet -1 också. Det var ruggigt dåligt. Ja, alla ni bara blir riktigt sjuka och spyr. Kaskadspyr. Fy fan, jag spyr i din härdsmärta. Det är inte bara fördelar. igen. Ni mår riktigt, alltså det blir nästan så här febriga också. Ja. Spyr du in i din mask nu då? Nej, jag försöker ta mig. Eller det fick jag Ni inte mår heller. riktigt dåligt och det känns sväljer inte ner bra min i spya. kroppen. Ni vill inte stanna här. Nej. Nej. Ja, jag försöker samla mig. Och köra vidare. Mm. Vad ska jag slå? Eller vänta vad ska lite, jag du sitter modifiera faktiskt med härsmätten på fortfarande. Du spyr inte, Jane. Nej, okej, schysst. Men stod inte hon en botch? Ja, men hon ska stå en tekniker istället. Du ska stå här för att veta hur du använder det här rätt. Det vill jag ha ett tekniskt slag. Du är inte så teknisk av dig. Nej, det är jag verkligen inte. Stå ett tekniskt slag. Så du har applicerat det här rätt. Nej. Du spyr ändå. Nej, fy fan. I dräkten. Jag försöker att inte klaga. Ja. Jag vill inte lämna där. Fordonslag eller? Dit nordväst eller vad skulle du slå eller? Vart går ni? Jag vill köra härifrån. Jag vill köra hit. Ja. Oj shit, jag flyttar kraten istället. Det kan inte Det är ingen fara. Flytta på kraten. Yes, stå allihop igen då. Samma typ. Det blir svårt när ni håller på att spy, så jag får -1 ytterligare då på era slag. Så totalt hur mycket minus på fordon? Här? Minus 3 då. 1. Du har inget -2 nu. Ja, bra. Och -3 på spaning. Jag lyckas köra. -3 på spaningar. Och sen överlevnad -1 då. Yes. Du pressar aldrig dina slag eller? Det är farligt. Jag har pressat varenda slag hittills när jag inte har lyckats. Ja, den som händer är svårt stress. Okej, jag kan pressa överlevnad. Ja, då vill jag ha en tärning. En T6. Ja, ni hamnar här uppe istället. Men vad är vi nu? Men grejen är, hur gick spaningslaget? Nej. Inte. Oh shit. Alltså vi ska tydligen till Smedjebacken alltså. Det verkar inte bättre. Ni börjar bli beskjutna. För att ni har inte alls upptäckt det här på medan ni kör. Bränner ni vidare medan ni blir beskjutna? För ni ser inte riktigt var det kommer ifrån. Kör! Ja, jag kör nordväster. Det är ett gäng automatkabiner som skjuter mot er. Och jag vill ändå Jag lägger mig på golvet. Jag gör ett par slag för det här. Eller jag kör rakt norrut, ja. Rakt norrut. Ja. Hur går det Jane med kartan? Har du hittat några nukes? Kör norrut. Jag har inte lyckats läsa kartan. Där är Örebro. Ja, men skitdåligt att åka norrut. Och västerut ser det ut som. Skaraborg, hur ser det ut i förhållande till... Det är bara då du kan läsa en karta om du får jämföra med Västergötland. Det bara smattrar från alla sidor här på bilen när ni kör. Ja, vi behöver nordöst. Bra, inte stanna in. Det verkar vara 10-tal som skjuter på er. Jag håller på att simulera det här nu. Skriker jag från golvet.
Missat. Men det är helt okej. Det är ändå... Det är bara jag ser när ni kör också. Det är ryssar. Det är ryska militärkläder de har på sig. Det är helt otroligt. Alla slag missar. Men 10-tal vapen känns ju inte så roligt att mucka med. Så vi drar väl vidare. Vi drar norrut. Ska jag slå? Ja, alla får slå igen. Okej. Ska alla slå? Minus. Yes. Vad ska vi slå? De som ska slå för att göra någonting med bilen då. Jaha, okej. Ja, jag lyckas. Alltså jag kör ju som en gud. Ja. Det är din tur slå bra idag. Och -3 fortfarande. Ja, okej, visst. Fan. Ja, men vänta lite. Vi ska inte åka norrut. Vi måste åka Ni får österut. -1 som minst när ni slår nu på grund av att ni håller på och är sjuka fortfarande. Men ni lyckas alla för... Ja, spaningslaget. det är överlevnad, spanings, men det pressar du inte. Men Jade, du ser att det är en å här uppe. En flod. Det finns en öppning i den mellan dem. Ska vi inte upp där? Ska vi verkligen till Smedjebacken och riskera att stöta på fiender? Ja, men vi ska i alla fall inte... Jävligt svårt. Det är en massa spyor här nere. Vad står Alltså, det du där? vill verkligen bli avkastad? Nej, men alltså jag menar att kartan blir ju kladdig nu. Alltså jag gör mitt bästa. Vi ska inte norrut, där är det någon symbol. Vi ska liksom mot... Öster eller väster? Öster. Det är ju massa... Vi Eller går vad är... tillbaka där vi kom ifrån. Alltså, Ja, men det är ju massa planen är ju att vi ska symboler. mot Munkfors-trakten och leta upp vänner. Det är målet liksom. Men vad betyder de blåa symbolerna? Blåa symboler är vänner. Ja, okej. Då måste vi igenom i så fall lite röda för att komma dit. Ni kör in i lite by här, ett samhälle. Det misslyckas som vanligt spaning här, så att ni är inne i ett mindre samhälle när ni kommer fram här. Alltså... jag glömde... ja, vad fan. Det är rätt nedbränt. Det är väldigt många nedbrända hus, villahus. Det finns en liten kyrka lite längre fram och det finns någon kommunala byggnader. Eller verkstad. Gemensamma byggnader. Ja, finns det något som ser ut att kunna husera fordonet? Någon garageliknande byggnad som är någorlunda intakt? Garagebyggnad. Allihopa spana efter garage, ett ställe där vi kan laga fordonet. Här, eller det är fel bok. Ja, men de är inte efter oss då, de här ryssarna. Varje sån här ruta är en mil. Så att ni har en mil i försprång i alla fall där. Om de nu är ute efter er. Ni kan köra igenom det lite. Det är ett par vägar. Så det börjar skymma här nu. Ni har kört rätt mycket nu idag också. Och ni är jävligt hungriga här. När ni kommer fram. Men vi har ju en bit älg om den inte är nedspydd. Men en sak i taget. Vi måste hitta ett garage. Garage. Jag ska ta upp det här nu. Vänta lite. Jag letar efter en brunn. Om jag släpper in er jävla jeep här. Spoilar allting nu eller kommer ni se bara från den jeepen här? Ser ni någonting eller? Nu ser vi allt utan det bakom skuggor eller bakom hör. Ja. Det är rätt mycket nedbrända små hus här. Det finns ett större hus här rakt neråt. Kyrkan är till höger bild och det ser man på klocktornet. Ja. Det andra vet ni inte riktigt vad det är för byggnader. Det är inte så mycket liv ute och det är rätt nedbränd by och sorglig by det här. Fråga de fordonen som står vid kyrkan där. Står de där? Nej, det är inte fordon, det är tält. Aha, glöm det. Jag vill ner hit. Det här ser ut att vara någon mackliknande eller affärsliknande grej. Så jag vill köra ner till höger där. Jag måste nog bryta här. Vi har lovat att köra 2 timmar men vi kan köra lite
avslutande grejer. Solen börjar gå ner och ni... this is it. Vi hinner inte rolla av mer än så, tror jag inte. Utan får köra i början med det lägre platsen och det nästa gång. Yep. Yes, så blir det lite mer bite size. Ja, men då får jag tacka för den här omgången. Jag får passa på att pika Patrik igen av att du sitter på content som kan köras. Jag vet, jag bara letar efter tillfällen som är lämpliga. Just nu har vi panik och spyr och allt vad det nu är. Jag försöker desperat flika in ett scenario också någonstans bland allt. Ni bara åker runt och titta på det här, titta på det här. Och det är bara kratrar och stridsmedel och strålning och helsike överallt. Yes. Ja, det blir roligt. Det ger ju känslan av panik, så det känns ju relevant. Ja. Nu är ni nästan räddare. Nu är Jane här. Ja, jag märkte. Vi patchar upp oss. Det är en unik karaktär, om man säger så. Det är extra roligt att du är medic också av allting. Ja, men jag kände att det var nog bra för... men så de inte accepterat den riktigt i gruppen. Ja, men det sa jag, det var ett uppdrag. Du hade inte eget smeknamn, utan det får ni ge henne ett smeknamn, tänkte jag. Gruppen får hitta på ett smeknamn. Hittills är det Winer. Ja, hon gav sig väl det själv där, duktig. Duktig, ja, precis den, tänkte jag. Duktig idiot blir det. Ja, men vi verkar ju inte köra med efternamn, så jag tycker vi skippar det. Ja, det blir bara idiot då. Tack för mig, det var roligt. Ja. Tack själv. Tack alla. Ja. Hej. Tack. Hej.